Jag skötte jobbet mot kontantbetalning och utan kvitto. Viktor Kärpe var inte bevisligen inblandad i något olagligt. I alla fall inte gärna. Eller billigt. Som den värsta skurken av mina kunder kände sig nog under dessa dagar Vitali Ponomarjov. En proffshockeyspelare i Espoo som härstammade från Chelyabinsk. Han pratade bara ryska och den här vintern hade varit hans första utomlands. Ponomarjov hade försökt nå sin finsk-ryska agent. Men han inte fick tag på honom, ringde han mig. Nu är det illa ställt, förklarade Ponomarjov. Och jag hörde på rösten att han var rädd. Några personer dök upp vid dörren och visade upp något kort och krävde någon form av tillstånd. Bumaga, upprepade Ponomarjov. Och kvällen därpå ringde det på dörren och genom dörrögat kunde jag se att det var två soldater. Jag vågade inte öppna. Jag lugnade den hårdföre försvarsspelaren som nu var ängslig. Jag sa att jag visste att alla på Ponomarjovs uppehålls- och arbetstillstånd var i sin ordning. Skatten betald, hyran omhändertagen. Allt skulle vara i sin ordning. Jag lovade att utreda saken. Jag ringde till hockeysällskapet, till Espoo-polisen, jagade på Ponomarjovs agent och åkte till slut ut och pratade med grannarna. Hockeyspelaren bodde i Matby och jag hittade honom på hans adress. Du kan vara lugn, Vitali, kunde jag försäkra honom. De där som frågade efter Bumagor var tv-licenskontrollanter. Sällskapet lovade att ta hand om det hela. Du har väl en tv? Ponomarjov nickade. Och de där soldaterna, det var en sån där finsk välgörenhetsgrej som kallas solidaritetsinsamling. Killar som gör lumpen går runt och samlar in pengar. Jag körde från Matby mot Helsingfors längs Västerleden. Tog av i gräsviken mot Kampen och vid hörnet av Forum stannade jag för rött ljus. Jäktade fotgängare slank in genom köpcentrumets dörrar. Och mitt i klungan skymtade jag en mörkhårig kvinna. Egentligen var det bara en glimt av färger och en siluett.